Hej och välkommen till Hotspot. Idag ska vi samtala om de höga elpriserna, det ansträngda elsystemet och om lösningarna är mer vindkraft eller mer kärnkraft. Är det Putins fel att vi har så höga elpriser? Eller är det ett strukturellt problem som kommer att bestå oavsett kriget i Ukraina? Dessa och liknande frågor kommer vi att samtala om idag med våra gäster i dagens Hotspot. Våra gäster är Jan Blomgren, professor i tillämpad kärnfysik, och Maria Wetterstrand, tidigare riksdagsledamot och språkrör för Miljöpartiet. Jan har nyligen skrivit en bok om det svenska elsystemet och har synts flitigt i sociala medier kring frågor som rör elen. Maria är vd för Milton Europe och jobbar med rådgivning kring miljö- och hållbarhetsfrågor. Välkomna att ta del av vårt samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Maria Wetterstrand och Jan Blomgren. Tack. Jättekul att ni kunde komma hit idag. Vi ska ju tala elpris, elsystem. Det är ju på allas läppar idag. Och mångas bekymmer. Såg idag att elbolagen går ut och vill förbereda folk att man kanske behöver en buffert på bort 50 000 kronor. På grund av att elpriset kan gå upp till de nivåerna under vintern. Och jag tänkte att vi ska prata om det här lite bortanför valrörelsen. Och försöka förstå lite olika perspektiv på det här. Ni står ju lite, från lite olika håll. Du, Jan, är ju professor i tillämpad kärnfysik och jobbar med kärnkraft på olika sätt. Och du, Maria, är tidigare språkrör för Miljöpartiet och är en kärnkraftsskeptiker. Jag tänkte att vi ska samtala om det här, inte debattera först och främst, utan samtala så att våra tittare och lyssnare kan förstå de olika perspektiven och från olika vinklar. Och kanske få sina åsikter igen stärkta, eller så får man nya perspektiv genom det vi delar. Det är aldrig någon som ändrar åsikt i kärnkraftsfrågan, vet du. Det är så, okej. Men jag tänkte, vi börjar med den kanske viktigaste frågan som berör vanliga människor, hushåll, men även då företagare självklart. I synnerhet små och medelstora företag som då redan har små marginaler. Vi har haft nu under sommaren priser uppåt 10 kronor kilowatten med skatt och moms i elprisområde SE3 och SE4. För några år sedan var vi nere på 30-40 öre. Hur kommer det sig att priset har gått upp så här mycket? Vad säger du? Ska jag börja med dig, Jan, som jobbar mycket med el? Jag tänkte säga damerna först. Ja, men då kör så vi det. Så gammal är jag. Ja. Maria, vad säger du? Ja, men det beror ju på Rysslands invasion av Ukraina i hög grad, men inte bara det. Det beror på att priset är högt för de råvaror som man använder för att tillverka den el som kommer sist in i systemet. Tänker du på gas då? Ja, och även kol har ju varit dyrt tidigare på grund av höga kostnader för utsläppshandeln. Så då sätts elpriset utifrån den el som levereras in sist i systemet. Och vi har ett sammankopplat elsystem i Europa, så även fast vi inte har i någon hög grad den typen av elproduktion i Sverige, så blir även våra elpriser påverkade av priserna i Europa. Mm. I Tyskland framförallt då, eller? Ja, exakt. Mm. Och det är ju så prissättning fungerar i en marknadsekonomi. Mm. Att är efterfrågan högre än tillgången, då går priserna upp. Sen finns det säkert en massa andra mer detaljerade förklaringar som Jan kan gå in på. Mm. Ja, jag kan väl lägga till lite här att det är en kombination av problem vi skapade innan och sen kommer kriget som lök på laxen då. Därför att priserna började stiga i augusti 2021 och steg sedan hela hösten och nådde då en rejäl topp i december 2021. Det var fortfarande 2 månader innan kriget började och på den här tiden så var det väl ungefär alla utom CIA sa att ja, men det blir inget krig eller så. Så att det kom redan innan och det var flera faktorer då. En är ju till exempel att världen startade om efter covid. 2020 var ett väldigt konstigt år. Vi drog ner väldigt mycket på energianvändning och transport under det året. Men sen när världen skulle starta om igen, ja, då skulle vi bygga upp alla försörjningskedjor och
lagren var inte fyllda och såna här saker. Det gick lite fortare än man hade väntat sig med den här återhämtningen där. Alldeles riktigt. Efterfrågan chock helt enkelt. Ja. Men sen, alltså, jag är ju rätt glad och positiv gamäng. Va? Men jag har ju fått rollen av att vara surgubben i de här sammanhangen. För jag konstaterar att vi har inte fått de där Putinpriserna ännu. Det är kvar. För sen kriget började, Ryssland har faktiskt levererat gas till oss. Inte lika mycket som förut. Men mer än hälften av det vi fick i fjol får vi i år. Så vi har ännu inte sett vad det innebär om man stänger kranen helt och hållet. Men däremot osäkerheten spelar ju in i priserna också. Ja. Så att priserna sätts ju utifrån en förväntan om att det kan bli ytterligare störningar i leveranser. Men inte kanske den fulla effekten, precis som du säger. Men sen finns det ju en anledning till. Och det är ju att vi har varit förbannat dåliga på att energieffektivisera. Trots att det har snackats om hur länge som helst. Det man effektiviserat hittills, det har varit det som man kan få återbetalning på ett par år med dåvarande elpriser i princip. Man, de här kalkylerna man gör för vilka energieffektiviseringar som anses lönsamma har ju inte överhuvudtaget tagit i beaktande att det skulle kunna bli den här typen av höga priser under en period eller permanent. Och det har gjort att det har inte betraktats som lönsamt eller prioriterat att göra den typen av investeringar. Och det gäller både för privatpersoner och, men framförallt kanske för den lättare industrin. Den tunga industrin, de har ju ändå alltid varit relativt bra på att energieffektivisera på grund av att elpriset är en så stor del av deras kostnad. Medan många mindre tillverkande företag och även kontor och så vidare så har man gjort det i mycket mindre grad därför att det har inte betraktats som lönsamt. Tycker du det har varit för mycket fokus på själva elproduktionen istället för också det andra änden, elkonsumtionen? Precis. Och det, ska dras, ja. Ja, och det ser man ju nu också i EU att det finns en insikt om det från kommissionens sida, EU-kommissionens sida. När de lägger fram sin plan som heter Repower EU, som då går ut på att vi ska frigöra oss från beroendet av ryska fossila bränslen, så har den ett antal olika delar. En är att diversifiera leveranserna, det vill säga beställa samma sak fast från andra länder. Mm. Det är ju en del. En del är ju då att få igång ytterligare. Men det är ju väldigt här. Långa processer då. Och sen är det energieffektivisering som är en stor del. Och där finns det de allra största effekterna man kan uppnå. Det är att man skulle sänka inomhustemperaturen med 1 grad. Det är det som sparar mest gas. Vi använder inte gas så mycket för uppvärmning i Sverige. Men i många länder i Europa så gör man det. Och skulle man då bara sänka inomhustemperaturen med 1 grad så skulle man få en enorm effekt. Och det skulle man kunna göra utan försämrad komfort om man också samtidigt jobbade med att förbättra inomhusklimatet och så här i de här byggnaderna. Så att det finns en jättepotential där, både ur klimatsynpunkt och ur energieffektiviseringssynpunkt, som inte har utnyttjats tidigare. Och nu i desperation så ska man göra någon slags informationskampanj som ser ut som ett miljöpartistiskt partiprogram från 90-talet ungefär. Det enda jag saknar. Kör bil långsammare. Ja. Liksom, sänk hastigheten. Åk kollektivtrafik. Sänk temperaturen inomhus. En massa såna här olika delar. Det enda jag saknar är det här med spara energi, duscha med en kompis. Mm. Som vi hade små såna här rockmärken som det stod på. Men annars är det precis identiskt. Och det är liksom de kortsiktiga åtgärderna som man då vill att människor ska vidta för att göra oss mindre beroende av fossil energi från Ryssland. Vad säger du, Jan? Om vi fortsätter på det spåret här kring produktion, konsumtionssidan. Alltså att använda energin smartare, det finns ju liksom inget att invända mot det. Sen är det ju mer en fråga om hur stor potential du har. Om det är så att du tiodubblar elpriset, då ska du alltså spara 90% av din el för att inte din elnota ska öka. Och det är väldigt svårt att göra det väldigt snabbt. Jag är ju så gammal så jag kommer ihåg oljekrisen på 70-talet. Och då började vi ju spara så mycket det bara gick av precis samma skäl som idag då. Vi började på att isolera hus som inte var byggda för det. Ja, de var jättedåliga grejer. Vi fick mögelskador, sjuka hus. Men begreppet sjuka hus har ingen hört talas om nu. Nej. Men det var ju jättestor grej på 70-80-talet. Så att sparande är bra, men det måste göras på ett klokt sätt. Jag tror vi kan det mycket bättre nu. Och det stämmer ju inte som du säger riktigt att när du säger så här, ja, då måste man spara
ner till en tiondel om priset är 10 gånger högre. För i princip är det ju så att om vi skulle lyckas med energibesparingar, då skulle man ju få bort den där dyraste produktionen på marginalen. Då skulle priserna sjunka också. Så att man skulle inte behöva gå ner till en tiondel. Om alla gjorde det i alla fall, då skulle priserna vara väldigt låga i det läget. Nej, men om du som enda person gör det, då påverkar du inte det övergripande priset. Utan det måste göras på en väldigt bred front. Men jag tänker så att alltså det, om vi nu då jobbar med besparingar, vilket vi nog alla är överens om. Men samtidigt ökar elkonsumtionen med att vi elektrifierar hela transportflottan. Mm. Vätgasstål. Vätgasstål och så vidare. Så då ökar vi ju på egentligen konsumtionen med alla de stora projekt vi har, samhällsprojekt. Det är ju också just därför som man behöver effektivisera elanvändningen. Mm. För att få utrymme för den typen av elektrifiering som behövs. Men också tillföra naturligtvis nyproduktion i viss grad. Inte minst för att ersätta den kol, olja och kärnkraft som vi har idag. Mm. Vad säger du om det, Jan? Ja, nu får det vara den här dysterkvisten igen. Va? Därför att jag tittade på elpriserna i Tyskland idag. Alltså. Mm. Och där handlar man nu långa kontrakt. 1 år bundet elpris i Tyskland. Inköparna av el, de som verkligen ska kunna bedöma det hela, det ligger på 10 kronor kilowattimmen. Mm. Att jämföra med de 35 öre vi hade i Sverige här för några år sedan. Alltså 30 gånger. Och vi ligger så nära Tyskland så att det är stor risk att vi får in de här priserna i åtminstone Skåne, södra Sverige. Och jag räknar lite grann på det. En vanlig svensk familj, 2 vuxna som jobbar heltid, 2 barn och en genomsnittlig svensk villa. När de har betalat skatten och betalat elräkningen på 25 000 i månaden, då är de under existensminimum. Vi kan alltså hamna i en sån situation inom bara några månader att stora delar av befolkningen hamnar under existensminimum bara på grund av elnotan. Mm. Och det är någonting som vi inte sparar oss ur. Sparande, det är intressant på 5-10 års sikt, men inte på några månaders sikt. Nej, det finns ganska lite man kan göra. Inget går ju snabbt i den här branschen. Nej, och man kan inte bygga ny produktion. Vi är väldigt beroende av att de gör det i Tyskland också. Mm. För att det är de som använder mycket av den här marginalbränslena så att säga. Men och på lite längre sikt kan man göra en hel del mer. Och det finns en jättestor potential naturligtvis att energieffektivisera både på värme och elanvändning i många hus. Men det är ju en oroande situation helt klart med priserna. Och lägg därtill då också matpriserna som stiger på grund av att man har problem med att få handelsgödsel till exempel. Där insatsvarorna i handelsgödsel är beroende av el också i hög grad. Vilket gör att priserna på de insatsvarorna stiger också när elpriserna går upp. Och då blir matproduktionen dyrare. Och plus då att Ukraina och Ryssland står för en stor del av matproduktionen. Som inte kommer oss till godo längre på samma sätt som tidigare. Så att det finns väldigt mycket oroande tecken när det gäller. Jag tänkte vi ska komma in sen senare på vad vi kan göra i korta loppet. Men jag skulle vilja att ni reder ut från era perspektiv det här man talar om. Ja, men vi har ju elöverskott och vi exporterar el. Red ut det här. Liksom. Vi har höga priser och samtidigt har vi elöverskott. Nu tittar du på mig här. Jag tittar på dig. Jo, vi har ju elöverskott sett över hela året. Men det betyder inte att vi kan producera el i varje ögonblick när vi behöver det. Utan vissa perioder gör vi väldigt mycket el och andra perioder gör vi ganska lite el. Som helhet gör vi mera el i Sverige än vi behöver. Och vi har alltså en exportkapacitet. Men priserna sätts inte bara utifrån det vi kan göra själva. Eftersom vi kan skicka till andra länder. Och står du där med en kilowattimme el i Trelleborg och kan sälja den för 1 krona i Sverige och kan sälja den för 5 kronor i Tyskland. Då är det klart att skicka den till Tyskland och tjäna mera pengar. Så att priserna sätts också av vår omvärld. Mm. För om vi skulle vilja bestämma elpriset själva, nu blir vi nationalister. Då måste vi kapa alla kablar. Mm. Ja, det är den ena lösningen. Mm. Den andra lösningen är att vi har så stor produktion att vi kan trycka exportkablarna fulla och ändå få en massa el över. Då kommer det att pressa ner priserna i Sverige. Och den situationen hade vi tidigare. Men vi har lagt ner ganska mycket elproduktion i Sverige. Och så nu har vi inte kapacitet att exportera så mycket att vi är immuna mot omvärldens prisbild. Sen är det ju också
vi har ju dålig överföringskapacitet mellan norr och söder i Sverige. Mm. Så vi har ju väldigt mycket av elproduktionen i norr. Mm. Mycket av konsumtionen i söder. Och de flaskhalsarna där tar ju tid att investera sig ur. Och det har man ju, håller man ju på att jobba med, men det är inte uppnått liksom, målet att det ska flöda fritt mellan norr och söder. Så att säga. Så att det gör ju då också att man får den här situationen trots att vi har elexport. Men om vi bygger mer kablar då från norr till söder, då behöver vi också ett väldigt stort tryckeffekt för att trycka ner det här energin ner längs kablar till söder. Ja, problemet är faktiskt i andra änden snarare. Okay. Därför att för att ett elsystem ska fungera så räcker det inte med att du har en viss mängd el du producerar någonstans och så att säga häller in i systemet och sen rinner det till användaren. Det funkar inte så. Det är ett oerhört komplicerat system. Utan det krävs att man har ett inom citationstecken tryck som du använder då. Och det trycket skapar man i de stora produktionsanläggningarna. Stora tunga generatorer, stora vattenkraftverk i Sverige, då kärnkraftverk nere på kontinenten, är det då kol och gas som fyller en liknande funktion. Och lätta produktionsanläggningar, vilket då betyder små vattenkraftverk i vårt fall och vindkraftverk i första hand, de generatorerna där är inte gjorda för det, utan de är byggda på ett annat sätt. Och i de här stora, tunga generatorerna har du alltså massa justeringar som gör att elnätet funkar som du vill. Och det här att vi inte får ner elen från Norrland till Mellansverige på det sätt vi kunde förut, det är inte problem i den sändande änden så att säga, utan den är mottagande. Därför att nu har vi så lite justeringsmöjligheter i södra Sverige att får vi någon slags liten svajning på vägen, då har vi inget motmedel här nere. Och därför säger Svenska kraftnät att av säkerhetsskäl så måste vi dra ner överföringskapaciteten så att vi kan balansera upp det ifall någonting kommer på vägen. Och det där bygger man inte bort med att bygga mera överföring. Vi får inte mer förmåga att balansera i södra Sverige bara för att vi får mer kablage. Det är ju så att kabel har vi så det räcker. Den överföring vi har, den går inte på full kapacitet. Så det är inte där skon klämmer. Och det här är någonting som jag har tjatat om nu, om att i den svenska politiska debatten har vi pratat om hur vi ska göra el väldigt mycket och så lite grann om hur vi ska använda den. Det borde vi ha pratat mer om på sparsidan och sånt. Men vi har nästan inte alls pratat om hur elnätet fungerar och vad som krävs för att få ett fungerande elnät som är effektivt och balanserat. Ja, men då, man behöver ju också, när man diskuterar hur elnätet ska vara funktionsmässigt, då fastnar man ju väldigt lätt i diskussionen om huruvida man ska ha småskalig eller storskalig produktion, om den ska vara liksom distribuerad eller om den ska vara vid enstaka stora anläggningar. Och då fastnar man igen i samma debatt som vi alltid har varje gång vi pratar energi, nämligen huruvida vi ska ha kärnkraftverk eller inte. Så att det finns ju en tendens att vad man än pratar om så hamnar man liksom i att man ändå måste ha en idé om vad det är för elproduktion som vi kommer att ha i systemet, därför att det påverkar också vilket system, hur systemet ska byggas. Sen måste man ju också ta i beaktande att det utvecklas väldigt mycket idag tekniker för lagring till exempel. Inte bara elbilsbatterier, man diskuterar också mycket annan typ av lagring, värmelagring och så vidare. Man diskuterar huruvida man skulle övergå till att ha lågtempererade närvärme eller fjärrvärmenät istället för de här högtempererade som vi jobbar med idag, vilket också skulle kunna kräva el då, för då behöver man ha värmepumpar eller värmeväxlare och så vidare i systemen. Och kan man ha system som blir mycket mer flexibla, där man kanske kan välja mellan vilken tid på dygnet man använder el till exempel för uppvärmning, då kan man ju reglera mycket mer på användarsidan också. Och anpassa användningen i högre grad till produktionen. Och det där är ju, nu är inte jag, kan inte jag precis alla detaljerna om hur det här systemet fungerar. Men jag är övertygad om att det kommer att vara en enorm teknisk utveckling på det här området under de närmaste åren. Så ska man göra investeringar på liksom systemnivå för hur det ska fungera, då måste man ju också ta i beaktande de delarna. Och de nya lösningar som finns. Man pratade ju redan för 10 år sedan om att vi ska bygga ett smart elnät i Europa. Ja, det var ju väldigt okonkret liksom, exakt vad det där, vad betyder smart då? Ja, vem är det som ska vara smart? Vi gäller dem. Nej, men användarsidan eller produktionssidan eller någonstans mitt emellan. Mm.
Får jag haka på där? Mm. Du nämnde lagringstekniker. Jag har försökt att hitta effektiva lagringstekniker. Mm. Den enda jag hittar pumpad lagring i vattenkraft. Då. Pumpa vatten upp, släppa ner igen. Där kan du 80% verkningsgrader. Medan vätgas och batterier, de har rätt mycket begränsningar. Mm. Men du sa att det finns andra tekniker på gång. Nu vill jag lära mig någonting. Vilka är det du tänker på? Nej, men man pratar ju om värmelager, alltså långsiktiga värmelager där man kan spara från sommar till vinter och sådana saker för att man inte skulle behöva producera lika mycket värme i fjärrvärmenätet till exempel på vintern. Med bergrum eller med att man värmer upp vatten eller... Men det gör ju nästan ingenting på elsidan. Nej, det har ju... Men fanns några andra ellagringsmetoder du har nyss som skulle kunna vara intressanta? Det är ju vätgas och batterier framförallt. Och som du säger, pumpkraft. Men frågan är, du säger så här, de har låg verkningsgrad. Och verkningsgrad är ju liksom hur mycket man får ut av den energiråvara man sätter in. Liksom, hur mycket som sen kommer ut i form av el. Liksom. Då är ju frågan, vad kommer begränsningarna att vara i framtiden? Kommer det att vara så att det är verkningsgraden som är väsentliga? Eller är det så att vi kommer att ha så mycket billig elproduktion i form av vind- och solceller till exempel som ju fluktuerar när det tillverkas? Att det där med verkningsgrad blir relativt ointressant i jämförelse med att det faktiskt lagras över tid så att säga. Men att det produceras så mycket när det jag vet inte, det resonerar som det bland en del experter på det här området. Vad tror du om det? Tror du att det är verkningsgraden? För den är ju viktig, tänker man spontant, liksom, ur effektivitetssynpunkt. Vi vill ju ha ut så mycket som möjligt av råvarorna vi sätter in. Men är det det som kommer vara begränsande? Det kommer ju definitivt att vara en viktig pusselbit i det stora pusslet. Och när det gäller lagring, jag kan ju se hyfsade möjligheter för riktigt korttidslagring. En kvart, en timme. Mm. Medan lagring över året till exempel, vi gör massvis på sommaren och sparar till vintern. Det förefaller ju mycket mindre realistiskt. Det kräver ju enorma lager. Alltså man kan ju inte lagra el, utan det man gör att el tillverkar någonting som vi sedan använder för att tillverka el i ett senare stadium. Att göra det över flera månaders perspektiv, det blir ju enorma lager. Jag satt och räknade lite grann på det. Batterier till exempel pratas ju mycket om nu. Hela världsproduktionen av litiumbatterier 2021. Det räcker till att lagra Sveriges el i 2 dygn. Så det kan vi klara en tillfällig smocka. Men vi kan inte lagra över året. Och då får Elon Musk inga batterier till sina Teslor heller. Och när det gäller vätgas är situationen att tre delar energi, el in, så får du en del el ut om du först då använder elen för att göra vätgas och sen har vätgas för att göra el. Så att det försvinner väldigt mycket på vägen. Ska du lagra vätgas från sommar till vinter till exempel, det är ju helt bizarra volymer vi pratar om. Så det är snarare någonting som kan vara intressant på väldigt kort skala. Men du säger så här, det skulle vara 2 dygn Sveriges el. Det är ju en intressant siffra liksom, men man ska ju också vara medveten om att vi skulle ju inte behöva lagra hela. Alltså vi behöver ju inte ha ett helt dygns elproduktion antagligen. Nej. Utan det är ju en del av den som skulle kunna liksom på marginalen justeras. Och då finns det ju 2 sätt att justera. Man måste ju ha liksom elproduktion och konsumtion i balans. Och då kan man ju jobba med produktionssidan, men man kan ju också jobba med konsumtionssidan. Och där finns det ju en del intressanta projekt. Till exempel att styra uppvärmningen i villor som använder antingen elvärme eller bergvärme eller något annat som är beroende av el. Så att man kan dra ner funktionen på dem eller stänga av den under ett antal timmar som du säger. Så att man kan lagra från timme till annan så att man kan justera och därmed slippa den här. Använda el den lilla stunden som elpriserna kanske är som allra högst. Och sen den allra viktigaste elflexibiliteten vi har, det är ju vattenkraften. Inte att man pumpar upp den igen, utan att man väljer när man släpper på. Mm. Och när man inte släpper på i turbinerna, då kan man ju det är den man använder vanligtvis för att anpassa produktion till efterfrågan i Sverige. Men det är ju inte alla länder som har det. Och därför tror jag faktiskt att lösningar på flexibilitetsfrågan så att säga, det kommer inte vara vi som löser det. För andra länder har mycket mer akuta behov av att lösa det än vad vi har. Får jag fråga, jag vet inte om du har insikt i den här politiska processen som skedde när man la ner Ringhals.
Och vi talar om det här med ledningar, ledningskapaciteten. Att vi märkte att vi hade inte tillräcklig ledningskapacitet från norr till söder. Gjorde man någon form av konsekvensanalys då när man bestämde sig för att lägga på effektskatter? Man visste att det kommer leda till att kärnkraften inte blir lönsam. Alltså man har ju gjort massor med konsekvensanalyser av olika typer av framtidsscenarier när det gäller elproduktionen från en massa olika aktörer. Ringhals var ju inte ett politiskt beslut att man skulle lägga ner. Utan det har ju varit ett företagsbeslut. Att man det diskuteras ju mycket kring det. Alltså det är ju en ekonomisk bedömning av företaget. Att utifrån de ekonomiska förutsättningar som gällde då så bedömde man inte att det var lönsamt att göra den investering som krävdes i Ringhals för att den skulle kunna fortsätta. Och det kan man ju tycka så här att ja, det borde man ju varit beredd på att det skulle hända. Och det tror jag att man var också. Men sen finns det ju olika uppfattningar om hur stort problem det skapade. Och hur, eller om det faktiskt är så att det här kan kompenseras med till exempel investeringar i annan elproduktion i söder. Eller att man får mer el in till söder ifrån norr. Så det har man säkerligen gjort en massa konsekvensanalyser av och också gjort investeringar för att kunna motverka det. Men det är ju inte heller första gången som vi har kärnkraftverk som inte levererar el. Det har ju hänt hela tiden under kärnkraftens livstid. De står stilla i ett par år på grund av olika typer av säkerhetsbrister eller på grund av att de behöver årliga översyner så står de stilla ett antal månader. Ibland är det planerat, ganska ofta är det oplanerat. Så det har ju hänt många gånger i historien med. Man har ändå kunnat försörja oss med el. Jag ska få svara på den här frågan sen kring om det var ett politiskt beslut eller om det var ett företagsbeslut, men vad det berodde på. Men vi talar om det här. Gjorde man en konsekvensanalys att det här kommer troligtvis leda till när man tar på effektskatten och så vidare att vi har inte kapacitet nog i de här ledningarna att få ner så pass mycket ström att vi kan kompensera kärnkraften. Alltså, det har ju varit en diskussion under lång tid att man måste investera i överföringskapaciteten. Så att det har ju det är långsiktiga beslut. Jo, och kärnkraften vi, har väldigt... väl, vi har väl fortfarande el i södra Sverige. Men dyrt. Ja, och det är ju kanske inte just på grund av Ringhals då, huvudsakligen som vi nyss pratade om. Det skulle inte heller lösas av att vi drog igång Ringhals igen. Liksom. Ja, det är ju ganska mycket som är spännande här. Vi tar den första frågan här. Det är ju väldigt så att säga, oenighet i den politiska debatten idag. Varför Ringhals lades ner, var det ett politiskt beslut eller påverkat av politiska beslut eller var det ett marknadsmässigt beslut? Och ett marknadsmässigt beslut påverkat av politiken. Och det är ganska intressant då att Åsa Romson som var språkrör då för Miljöpartiet 2014, hon sa ju på presskonferenser, det finns ett klipp på YouTube och ni kan läsa tidningsartiklar där hon sa att vi har valt att höja skatten för att göra kärnkraften olönsam. Vi har funderat på att fatta ett direkt politiskt beslut, men gör vi det då är det ju risk att vi måste betala kompensation. Så att vi höjer skatten istället. Så det sades ju väldigt tydligt och sades också att det här kommer att leda till att minst två reaktorer stängs under mandatperioden. Kanske fler. Och allt det där finns i alla pressklipp och sånt. Så jag förstår inte ens hur man kan ha en debatt om det. Och jag tycker lite märkligt också att de lyckades ju. De talade om precis vad de skulle göra och de lyckades. Varför skryter man inte om det då? Titta! Vi ville lägga ner kärnkraft och vi lyckades. Men varför tar man inte åt sig äran? Ja, men det är för att det är ju ett beslut som företaget tog. Och när det gäller den här effektskatten så handlade ju det också väldigt mycket om att en grön skatteväxling som man ville göra. Där man skulle ta in skatt på sånt som man anser förstör miljön för att kunna sänka skatten på arbete. Och den här skatten som man tar ut på kärnkraften. Den är ju relaterad till miljökostnader huvudsakligen. Även om man gör det på effektskatten. Jag tycker det hade varit snyggare om man hade gjort det på avfallsavgifterna. För det finns ju mycket politiskt underlag för att man ska höja avfallsavgifterna för företagen som äger kärnkraftverk. För att de bekostar ju inte idag de fulla kostnaderna för avfallet.
Men det kan man ju diskutera exakt vilken skatt man ska göra det på. Bergrummen då, när man förvarar? Alltså hela processen i 100 000 år av kärnkraftsavfallet. Mm. Det finns ju mycket underlag som visar att det betalar man inte den fulla kostnaden för idag. Man kunde också jobba med försäkringsavgifter till exempel och sådana saker. Men faktum är ju att den stora anledningen till att man gick in och la på kostnader på kärnkraften är ju en bedömning att kärnkraften inte bär sina fulla miljökostnader idag. Mm. Och då gjorde man det på effektskatten. Och det kan man väl diskutera huruvida det var den eller någonting annat som man borde jobba med. Men om inte en produktionskälla är lönsam, då kan man väl tycka att det är rimligt att den inte fortsätter producera också. Nu idag hade den väl varit lönsam kanske med de elpriser som är nu. Får jag hoppa in och ställa en följdfråga. Betyder det att du vill propagera för ett liknande system för vindkraften? När det gäller försäkringar eller vad? Ja, när det gäller avvecklingskostnader och liknande i framtiden. För där finns det ju inget system. Men om kärnkraften, där har vi ett lagstadgat system. De måste betala in ett visst antal kronor till Riksgälden bara för att de finns. Och de får inte plocka ut de pengarna om inte den granskande myndigheten, Strålsäkerhetsmyndigheten. Ja, man får gå till dem och säga vi behöver så här många miljarder för att riva Barsebäck. Och de granskar och okej, ni får använda så mycket pengar. Men inom vindkraften har ju ingenting sånt. Jag tycker det börjar se ut som att det skulle kanske kunna behövas någon form av sån gemensam försäkring när det gäller vindkraften. Men man säger kostnaderna, framförallt när det gäller försäkringar, om det sker en olycka, är ju avsevärt större både när det gäller kärnkraft och när det gäller vattenkraft än vad de är med vindkraft. Där tycker jag verkligen att man kan diskutera hur liksom det ska bekostas av de bolag som äger de här anläggningarna och också tjänar pengar på de här anläggningarna. Samtidigt är det ju naturligtvis en nytta för samhället att man har elproduktion. Men då måste man ju diskutera liksom hur mycket ska vi subventionera den här typen av produktion genom att bära deras försäkringskostnader eller bära deras avvecklingskostnader eller avfallskostnader. Men det är aldrig den diskussionen vi har, utan istället så har vi en diskussion, ska vi lägga på den här skatten eller inte? Som om det vore det som var frågan. Liksom. Men den stora frågan är ju, hur ska vi hantera det faktum att vi har produktion av el i anläggningar som kan orsaka dels kostnader då när man ska avveckla dem, men också som innebär risker under tiden som man använder dem. Och som kan orsaka enorm förödelse ifall någonting går fel. Och det gäller ju framförallt kärnkraft och vattenkraft som kan ge riktigt, riktigt stora konsekvenser om det händer någonting. Och är vi då beredda att lyfta av de kostnaderna på ett eller annat sätt? Och för vilka produktionskällor är det i så fall som man vill lyfta av dem? Då är ju jag personligen mer benägen att lyfta av de kostnaderna för förnybar elproduktion än för icke-förnybar elproduktion. Men då får vi liksom rätt debatt så att säga om man diskuterar det. Då kan andra tycka, ja men också kärnkraft. Ja men då pratar vi om det och så ser vi, så tycker vi kanske olika. Mm. Ja, jag är ju inte politiker, men generellt sett, jag tycker inte om subventioner. Jag tycker om polluters pay. Ja men det gör jag också. Plocka bort alla subventioner och istället får man får göra en beräkning. Vad kostar det faktum att det här finns? Vad innebär det för problem? Och sen får man lägga på det då på produktionen på något vis. Och det här med försäkring, det är ju då för stora olyckor. Mm. Och det håller jag med dig. Det är rimligt att ha ett sådant system. Inom fallet kärnkraft, där har vi faktiskt en internationell lag om det hela. Pariskonventionen, nu är den ganska gammal, från 1960. Som alltså reglerar hur mycket är ägarens ansvar. I vilken situation ska staten gå in? Vad händer om det orsakar en olycka som skada grannland och sånt. Så där finns det ju en internationell lag som är grunden för den svenska atomansvarigheten. Så det ser lite olika ut i olika länder. Mm. När det gäller till exempel huruvida man, moderbolaget till ägarna till exempel kan bli betalningsansvariga för en olycka som sker. Där vi i Sverige då har begränsat det. Så att det inte slår igenom på samma sätt till moderbolag som det gör i till exempel Tyskland. Mm. Men om vi går tillbaka, nu har vi klarat av de stora olyckorna här och risken för dem. Och där är ju vindkraft och solceller, de har ju en mycket liten sån riskfaktor. De kan orsaka små olyckor men inte knappast stora. Men tillbaka till det här med avveckling. För jag ser framför mig en stor risk att en dag står vi där med väldigt många vindkraftverk. Och företag som har ägt dem som konkursar på löpande band. Vad händer då? Ja, markägaren blir ansvarig och då har vi konkurs hos markägaren och så hamnar hos skattebetalarna. Och vi har inget
vi har inget lagkrav idag att sätta av medel för den kommande avvecklingen. Det är ju också en riskpremie som ni talade om tidigare. Ja, då, som ni tar med räkna kanske då. Jag tycker att det vore ju logiskt då att man hade det på ett liknande sätt. Mm. Pengar som inte företag som driver det hela kan plocka, utan de får ligga i Riksgälden. Och sen får vi ha en inspekterande myndighet som avgör när man sen ska ta ut dem för en kommande avveckling. Jag tror också att det kommer att behövas någon form av lagstiftning kring det där. På samma sätt som förorenad mark till exempel. Mm. Där har man ju problem idag med mark som förorenades för länge sedan. Där den som gjorde det inte går att komma åt för de inte existerar längre. Och då får ju staten gå in och ta de kostnaderna idag för att sanera den marken. Och där har man ju skärpt upp lagstiftningen, men det skulle säkert kunna göras mer på det området också, tror jag. Så överhuvudtaget det här med att ta ansvar för de långsiktiga konsekvenserna av olika typer av aktiviteter, det bör ju vägas in hela tiden, tycker jag, i den här typen av regelverk och beslut. Mm. Så att det är ju definitivt en fråga, och den blir större och större, för vi börjar ha vindkraftparker som börjar bli gamla också nu. Mm. Så länge man inte har det, ja, men då är det ju en icke-fråga nästan. Men sen så fort då börjar det bli så att ett antal parker börjar bli gamla och behöver bytas ut eller upprustas eller läggas ner och så vidare, då kommer ju det här på bordet direkt. Mm, mm. Får jag göra bara en liten reflektion? Mm. Jag noterar i många sammanhang och även vid detta bord att de som är kritiska mot den teknik vi har idag är ofta riktiga teknikoptimister för den teknik som ännu inte finns. Särskilt kärnkraftsförespråkare faktiskt, är det i min mening. På vilket vis då? Att man tror på teknik som inte finns. Fjärde generationens kärnkraft och att man ska kunna använda avfallet till att utvinna en massa energi som inte finns kommersialiserat någonstans. Och så. Eller fusion. Ja, men det finns mycket, mycket sånt i diskussionen. Fast jag, egentligen så tycker jag väl att de är mest teknikoptimister som tror på lösningar som är förnybara. Det är ju... ja, för jag noterar att nu har kärnkraftverk som har gått i 60 år i den stil. Någon person säger att det där funkar inte. Men med lagringstekniken XYZ, då löser vi alla problem. Det där är så intressant tycker jag. För att jag har nämligen tänkt så här. Många gånger att kärnkraftskramare är ganska mycket bakåtsträvare. Liksom. Att man tänker att ja, men man är fast i liksom, någon teknik som var cool på så här, 60-70-talet. Men medan de som då förespråkar förnybara energikällor är mer liksom, teknikoptimister. Trots att vi alltid blir anklagade för att vara bakåtsträvare så att säga. Men idag så är det ju väldigt många som pratar om kärnkraftsteknik som inte ännu är kommersialiserad. Så det har liksom växlat lite. Men nu anklagar du ändå de här förnybart förespråkarna för att vara för teknikoptimistiska. Så jag vet inte riktigt den där, vad som är vad i den här diskussionen. Det finns en teknikoptimism kanske på båda sidor och en tro på att det finns lösningar runt hörnet så att säga. Som inte ännu är på plats. Men tror inte du, Jan, på befintlig teknik att den räcker? Eller? Ja, vad menar du med kärnkraften alltså? Ja. Mm. Ja, men det är ju grejer som funkar. Ja. Men visst, det är Volvo och Amazon i någon mening. Det är ju en teknik som utvecklades 50, 60, 70-talet. Sen har varit en långsammare teknikutveckling. Det är en mogen teknik idag. Och det är också någonting jag påpekar för mina kollegor att ni är inte James Bond längre, det här är inte den tekniska framkanten, utan det här är gammal trygg teknik och man förbättrar den 1% om året, men det är inte revolutioner runt hörnet och så. Mm. Sen har jag hållit på och forskat om generation 4 och liknande, och det är jätteintressanta koncept, men jag brukar säga då att fysiken i mig älskar ju sånt, men affärsmannen i mig är betydligt mer skeptisk. Det är inte uppenbart att det här kommer att bli någonting man kan tjäna pengar på en avreglerad marknad inom flera decennier framåt. Så känner jag med vätgas måste jag säga lite också. Grön vätgas är ju en silver bullet just nu i EU. Liksom, det pratas jättemycket om att vätgasen ska lösa ja, men allt från energilagring till råvara för bränsle till båtar och flygplan och allt möjligt. Och det ska ju vara grön vätgas då, vilket vi i princip inte har idag. Alltså det finns ju väldigt små volymer grön vätgas idag som produceras av förnybar el eller av andra förnybara råvaror.
Men den tror man ju jättemycket. Ja. Men det ser ju inte ut som den kommer vara billig direkt. Nej. Och då pratar man om att man ska införa olika politiska instrument för att gynna den. Med någon slags tro om att den kanske ändå kan bli ekonomiskt konkurrenskraftig så småningom. Och det kanske den kan. Låt oss inte utesluta det. Men det är nog en bit kvar innan vi är där. Mm. I alla fall. Jag kan ge ett rent sifferexempel på det hela. Vi använder ju vätgas i stor utsträckning och viktig råvara när vi gör konstgödning till jordbruket i petrokemisk industri och diverse olika. Och ja, när man gör drivmedel till bilar också, ja, visst, bensin och diesel. Mm, inom petrokemin. Och den görs utav metangas, det vill säga fossilgas. Och då får en massa koldioxid på kuppen. Om vi nu säger att nej, vi tar vattnet i det här glaset istället och delar det med elström i vätgas och syrgas, då kan vi ju få ett annat sätt här, va? Nu är det bara det att den vätgas vi redan använder i Europa, innan vi ens börjar diskutera vätgasstål och sånt, det skulle kräva ett nytt Frankrike. Det skulle göra av med lika mycket el som hela Frankrike. Så det är ju inga små mängder vi pratar om för den vätgas vi redan använder i detta ögonblick. Så att jag håller med, det är en ganska stor puckel att få det här att funka och bli billigt och pålitligt och så. Men vissa saker man använder vätgas till idag kanske går att elektrifiera. Det vet jag inte. Och då är det ju bättre att använda elen direkt än att köra ner den i vattnet och göra vätgas av den. Och sen använda vätgasen. Och man pratar också mycket om att man ska göra biometan som råvara för att producera vätgas. I väldigt många fall är det bättre att använda biometanen än att använda vätgasen också. Mm. Så frågan är, hur stora behov kommer man att ha? Vad är rimligt liksom, ekonomiskt att göra med vätgas och inte köra bilar med vätgas, det tror jag inte är en jättebra lösning. Då är det bättre antagligen att använda batterier, om vi kan tillverka tillräckliga volymer av batterier utan att det blir enorma miljökonsekvenser förstås. Jag vill gå vidare här. Nu ska jag ställa en fråga här som får fortsätta vara på temat kärnkraft, vindkraft. Kan vi ha en kombination av kärnkraft och vindkraft, eller måste vi välja kärnkraftslinjen eller vindkraftslinjen? Vad säger ni? Vi har ju en kombination idag, så det går ju uppenbarligen rent praktiskt. Mm. Om det är där du undrar. Om det går att ha det. Visionen framöver. Framöver. Ja. Framöver ska jag säga. Alltså, vi ska välja en linje någonstans. Vilket håll ska vi gå åt? Ska vi gå åt kärnkraftslinjen bara eller vindkraftslinjen? Det kan vara en kombination av de två. En mix som på något sätt optimerar elsystemet. Ja, men jag vill ju inte ha kärnkraft i elsystemet. Om du vill att jag ska förklara varför så kan jag göra det. Mm. Men låt Jan svara på frågan först. Mm. Ja, om det nu är så att du vill ha så mycket vindkraft som möjligt och du har ett stort elnät, då skulle du också förespråka kärnkraft. Därför att kärnkraften ger, eller något annat stort och tungt, kolkraft eller vattenkraft om du har möjlighet till det, men i alla fall någonting stort och tungt som balanserar upp systemet, därför att då kan du klara mera vindkraft i systemet. Om du istället har en ideologisk övertygelse, jag vill inte ha kärnkraft och jag vill ha vindkraft, då är det en annan femma. Men om du vill ha ett system där du får ut så mycket el som möjligt och där både kärnkraft och vindkraft är med i systemet, då skulle du egentligen förespråka mer kärnkraft, för att då kan jag ha mer vindkraft utan att systemet blir instabilt. Fast liksom vem drivs av längtan efter så mycket vindkraft som möjligt? Eller liksom det är ju väldigt målande, det är det som är det övergripande målet. Jag försöker beskriva olika sätt att... Ja, okay. om du nu som... Det är en teorisk poäng liksom. Ja. Om du som ingenjör då, jag ska optimera systemet. Hur stor andel vattenkraft, vi kan ju inte bygga ut den mer utifrån befintlig vattenkraft. Gud fader har bestämt hur mycket vi har där. Ja. Hur stor andel kärnkraft skulle du vilja ha proportionellt sett med vindkraft? För när det väl blåser så tillverkar det ju väldigt billig el. Jag hör ju till de personer som är lite skeptiska av skälet att om vi bara tittar på produktion, då missar vi elnätet. Och el är faktiskt en av de saker som är allra mest rationellt i samhället att vara storskaligt. Jag tycker om småskaliga lösningar, men på elsidan, vi tar ett mindre uttag av planeten jordens begränsade resurser om vi har storskaliga anläggningar och ett elnät som är kopplat till det. Jag har suttit i OECDs
kärnkraftsvetenskapliga kommitté. Och där gjorde man en utredning för 10 år sedan. Man konstaterade att bygger man storskaliga anläggningar, det vill säga kol i andra länder, vattenkraft, kärnkraft och liknande i Sverige, elnätskostnaden till det är ungefär lika stor som för att bygga produktionen. Men om du istället bygger en massa små anläggningar, solceller och vindkraft och sånt där, då får du ett elnät som kostar 3 gånger så mycket. Det blir alltså ofantligt mycket dyrare elnät när du sprider ut produktionen på väldigt många små anläggningar istället för en stor. Och det där har vi inte haft med i den svenska debatten. Och det gör att vill du få mycket el till en låg totalkostnad så är det bättre att vara storskalig än att vara småskalig. Sen kan småskalighet ha andra fördelar. Men det här snacket om att det är så billigt. Ja, allting blir billigt om man inte tar med hela kalkylen. Om någon annan betalar. Man kan inte heller bara titta på elnätskostnaden. Man måste ju också titta på kostnaden för själva produktionsanläggningen. Jo, men summera produktion och elnät så blir det billigare att ha storskaliga än att ha småskaliga. Du menar alltså att marknadsekonomin inte fungerar? Jag menar att på energiområdet, det är en så basal vara så vi har aldrig låtit det vara en fullständig marknadsekonomi. Och jag förespråkar inte att det ska vara det heller. Det är en så nödvändig vara, en så fullständigt fundamental infrastruktur att jag tror inte att till exempel att bygga elnät skulle kunna vara en helt avreglerad verksamhet här. Det är sånt här vi ska ha politik till. Ja, men det håller jag faktiskt med om. Att jag tycker till och med, jag är en väldigt marknadsliberal grön. Men jag är lite inne på, trots min marknadsliberala inställning, att just elnät kanske vi inte borde ha privatiserat överhuvudtaget. För det är lite problematiskt. Ja, själva näten är ju inte privatiserade, däremot elproduktionen är ju det. Och ja, här kanske vi faktiskt kan finna varandra lite grann. Vi skulle kunna ha en... Låt mig nu som icke-politiker gilla dig som är politiker. Jo, men vi glömmer ofta bort vad politik ska vara bra för. Varför ska vi ha politik? Ja, jag kan ju se att det finns poänger med att inom sakområden att jobba mera med expertis och lite mindre med politiker som bara har varit politiker hela sitt liv och faktiskt inte kan sakfrågorna. Men poängen med politik är ju att hitta rätta balansen mellan olika områden. Du kan inte hitta en expert som genom att lösa ekvationer kan säga att så här mycket av BNP ska vara försvar och så här mycket ska vara sjukvård och så här mycket ska ligga i energisektorn och så här mycket ska ligga i... Det är det politiken ska göra. Sätta de övergripande ramarna och avgöra hur mycket ska vi göra inom vissa områden. Sen kan man lämna över åt sakkunniga personer att den exakta utformningen. Men jag ser ett problem på energiområdet att politiken är både frånvarande och närvarande lite för mycket på samma gång. Ja, men det kan säkert stämma, tror jag. När politiken är inne... vi tar det här med vätgas och stål där, eftersom inte det har börjat än riktigt. Det är ett sånt exempel. Man kan säga att okej, det kommer ut en massa koldioxid när man tillverkar stål. Kan vi göra någonting åt det hela? Men det politiken har sagt har varit att det här ska åtgärdas. Och ni ska använda just den här tekniska lösningen. Vänta, men ni ska nu inte använda den tekniska lösningen. Vad menar du att politiken har sagt det? Jo, jag kan ju ta ett exempel. En annan teknisk lösning, det är ju då att du lagrar koldioxiden och kör den i backen. Jo, men alltså, var menar du att det politiska beslutet skulle ha fattats? Kvarter från ditt boende, EU, där har man avsatt, 4 000 miljarder svenska kronor till vätgas. Ja, till vätgas, ja. Men det här beslutet att SSAB satsar på den teknik de har gjort för fossilfritt stål. Ja, det är ju inget politiskt beslut. Ja, men det finns ju massvis med stålar om man går vätgasvägen. Det finns ju inte en spänn om man går koldioxidvägen. Men alltså, de har ju inte fattat det beslutet politiskt. Att SSAB skulle satsa på hybrid. Däremot så har de ju fått, efter att de har dragit igång projektet, så har de ju fått politiskt stöd. Alltså utvecklingspengar och så vidare för att jobba med det. Men det är de som har valt den tekniska vägen idag. Men visst är det så att man väljer till viss del från politiken när man satsar forskningspengar till exempel. Mm. Det petar man ibland lite för mycket.
i vad man vill ha, liksom för både vad man vill ha för resultat och ganska snäva områden som man vill satsa på till exempel. Så det händer att man petar lite för mycket i det. Investeringsstöd kan ju också vara ibland lite för riktade mot specifika tekniker. Å andra sidan så skulle jag nog ändå vilja hävda att ibland så kan det vara nödvändigt att man väljer ut ett antal tekniker i ett land som Sverige till exempel, som man tror att det här skulle kunna bli en stor sak här i samverkan med industrin och forskningen naturligtvis, för att man ska, så att säga, fokusera sina utvecklingsresurser på någonting där man tror att vi kan utveckla någonting som kan bli till nytta för världen. För skulle man sprida det på allting så kanske man skulle få en sämre effekt. Så att jag är inte helt emot att man ska ibland kanske styra till vissa saker. Också lägga till upphandling till exempel. Att man också från det offentliga efterfrågar sådana produkter som man tror har en potential att kommersialiseras inom närtid till exempel. Så att visst, politiskt så även avsaknaden av beslut blir någon slags beslut i de här fallen. Och om man då inte väljer att styra så kan det ändå vara så att man indirekt genom att inte styra gör att allting hamnar i en viss typ av teknik. Kanske den som ligger närmast i tid, fast det finns större potential i något som ligger längre fram. Och då kanske det är där man ska rikta in sina pengar. Om man överhuvudtaget tittar på det här med subventioner för olika typer av teknik. Det är ju så att man utvecklar man en ny teknik. Om det så är fjärde generationens kärnkraft eller om det är stål utan kol. Det finns massor med risker i att vara den som är först med att satsa på det. Då vill man kanske att någon ska ta en del av den risken om det här finns ett stort samhällsintresse i att det här utvecklas. Och då är det ju upp till politikerna att bestämma vilka sådana lösningar som man vill satsa på. Både ur ett liksom ideologiskt perspektiv men kanske också utifrån ett perspektiv av vad man i samverkan med industri och forskning bedömer har den största potentialen. Här hade ju EU en positiv effekt lite längre tillbaka i tiden. Nu kommer jag inte ihåg detaljerna, men jag för mig att man hade en princip typ 20 år sedan eller något sånt, att det är okej att ge stöd upp till 5% marknadsintroduktion utav nya tekniker och så, att hjälpa till att komma igång. Men när du har nått den nivån, då ska det hela avvecklas, då ska den stå på egna ben. Kan inte stå på egna ben då, ja, då har de fått sin chans. Och jag skulle ju vilja se att man var ganska strikt med den sortens tänkande. Okej, starthjälp, men inte ständigt stöd därefter. Utan då kommer polluters pay in och liknande. Alla får lika villkor och man får betala när man skitar ner, ungefär. Det är ju den bästa principen. Den löser ju väldigt mycket faktiskt. Om man skulle få den in fullt ut, att alla utsläpp kostar. Angående vad det kostar. Nu var jag lite provocerande till er, varken. Vad får den gröna, om vi börjar med dig Maria och sen kommer jag komma till dig Jan, kring var sina linjer ni har kring gröna omställningen och kring kärnkraftslinjen. Vad får det kosta för enskilda människor den gröna omställningen i sänkt levnadsstandard? Nu talar vi inte the best of worlds, att vi kan göra det här och det inte kosta någonting. Hur långt är ni villiga att gå om det? Alltså jag måste säga att jag köper inte den frågan. Nej. För får du de här storskaliga klimatförändringarna som vi har bara sett lite indikation på början av, så kommer ju det att kosta. Man har ju till och med i Stern-rapporten från 2005 så pratar man om upp till 20% av världens BNP. Så att jag tänker inte ens svara på den frågan, för jag tycker att den är felställd. Du kan inte sätta liksom den saken emot att man kanske inte kan köpa lika mycket billiga tröjor på H&M. Liksom. Nu är det människor som inte kanske kan betala sina elräkningar. Du har människor som dör av torka i andra delar av världen. Jag förstår ditt gröna perspektiv. Vi betalar liksom inte ens våra utsläppskostnader. Och du har öar i Stilla havet som hamnar under vatten på grund av stigande havsvattennivåer. Hur värderar du det? Vad har vi för rätt att släppa ut utsläpp utan att betala? Liksom? Den frågan måste man ju också ställa sig i sammanhanget. Den frågan finns med i potten. Men
det blir ju konsekvenser för andra då. Alltså vi, för att göra men det. Menar du att det skulle finnas en gräns när du säger att nej, våran egen levnadsstandard är så viktig att vi kan bibehålla den på den här nivån. Att vi struntar i om både kommande generationer och människor på andra sidan jorden drabbas av torka, svält, översvämningar och så vidare. Det får ju den andra sidan svara på. Men nu ställer jag frågan till dig. Ja, men det är ju, det du indikerar att det skulle finnas en sån gräns. Där man säger om det blir så här jobbigt, nej men då skiter vi i det. Då låter vi klimatförändringarna bara fortsätta. Ja. Och det får ju den sidan stå för. Och säga, vi struntar i det för att hålla vår levnadsstandard. Men då frågar jag dig. Jag menar att hur långt är ni villiga att sänka? Jag är helt övertygad om att det är du kan göra det utan att vi sänker vår levnadsstandard. Nej, det säger jag inte. Nej. Jag är helt övertygad om att det kommer att bli värre om vi inte agerar. Mm. Men den kostnad vi måste kanske betala är en sänkt levnadsstandard. Menar du att jag ska göra en bedömning av exakt var den skulle hamna? Det finns väldigt lite forskning på det området faktiskt. Det finns forskning som försöker bedöma vad är kostnaden av storskaliga klimatförändringar. Det finns en del forskning som har tittat på vad skulle det krävas i samhällsomställning och vad skulle den kosta. Och alla de tyder på att det är avsevärt billigare att agera mot klimatförändringarna. Någonting. Det är inte gratis, men det som är osäkerheten i det, det är ju, kan vi ändå liksom fortsätta ha en ekonomisk tillväxt till exempel i ett sånt samhälle? Kan du svara på det här då, Maria? Tycker du att vi ska sänka vår levnadsstandard för att rädda klimatet? Ja eller nej? Om det blir konsekvensen av att agera för att vi inte till exempel hittar tekniska lösningar tillräckligt snabbt, så är det ju det vi måste göra, därför att annars får vi ännu mer sänkt levnadsstandard sen. Mm, okej, okay. Så svaret är ja. Ja, det måste man ju vara beredd på att det kan hända. Jan, vi har inte så mycket lång tid kvar. Hur stor risk tycker du att vi ska ta med om vi ska ha en kärnkraftbaserad energi som energislag, en stor del av vårt energiproduktion? I form av möjliga terroristdåd, kärnkraftsolyckor. Det finns ett Ukraina-krig nu där vi har en kärnkraftsläggning som ligger mitt i stridslinjen. Att det kanske kan läcka strålning från våra bränslestavar när vi ska bevara dem. Hur stor riskpremie tycker du att vi ska ta för att ha ett stabilt elnät? Så pass mycket att vi får folkets acceptans. Jag är ju lite mer luttrad som gammal kärnkraftsgubbe. Jag tar Tyskland som exempel. De hade en väldigt säker, länge lönsam, högteknologisk standard och sånt. Men de vann aldrig sitt folks gillande. Kärnkraftsopinion var hela tiden anti i Tyskland och det dödade dem till slut. Det är väldigt svårt att genomföra saker och ting om man inte har folket med sig. Eller åtminstone inte mot sig. Och det gäller även här. Jag skulle gärna vilja se en grön värld och klimatet och alltihop så. Va? Men gör man det på ett sånt sätt så att folk går man i huset med högafflar och lie och gör revolution, ja då kommer vi ingenstans. Utan det måste ske gradvis och i steg på sätt som människor kan acceptera. Och det gäller kärnkraften också. Vi kan inte spela rysk roulette med människors liv och hälsa. Det måste göras på ett klokt och ansvarsfullt sätt. Det är faktiskt precis där gränsen går för mig också. Mm. Jag skulle inte avskaffa demokratin för att rädda klimatet. Mm. Tack så jättemycket för det här samtalet. Väldigt givande. Jag tycker vi hade en bra ton. Det blev lite på slutet här så kanske det blir lite känsliga frågor. Men vi behöver lite krydda också. Var ju du som ställer konstiga frågor. Ja, men konstig fråga tycker jag. Okay. Synnerligen relevant fråga. Ja, det uppmanar man tycker då. Men jättekul att du kom hit. Verkligen. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket att du har tittat och lyssnat på oss idag. Och välkommen tillbaka nästa vecka. Då kommer vi tala om det nya medielandskapet som växer fram. Och ha Jörgen Hytfeldt som gäst här. Välkommen tillbaka då.